34, 24, Viktor tänker på ett tal, x. Han multiplicerar det talet med 3. Okej, så x multiplicerar med 3. Och lägger till 4. Och får talet 22. Vilket tal tänker Viktor på? Så har vi 3x, addera med 4. Om vi sätter båda led med 4, 22. Så tar vi 4. Den här är 0. Så har vi 3x är lika med 18. Dividar vi båda led med 3. Så får vi x är lika med 6. Så talet tänker, som Viktor tänker, är 6.